I who have nothing. Nadja, har du varit starkare någon gång? Tack. Och hunden! Och hunden uppe i Piteå också! Åh, lätturri! Herregud! Och stående jury också, nu får ni prata. Vi orkar inte det. Nadja. Oj, oj, oj. Okej. Kan du prata eller? Nej, jag tänkte skoja, jag var så här. Nej, man kan skoja inte. Nej, men nej, det kan man inte göra med att Nadja själv säger, åh, det gick väl bra det där. Men det fanns, hur ska man ta vägen med den här perfektionen och den här enorma, enorma nivån? För nu börjar det liksom bli löjligt här. Och jag skulle ja, just det. Och när Nadja är på den här nivån, ja, då är du så oerhört bra, Nadja. Tack, Nicky. Det här är så bra. Jag hittar inga ord mer än jag bara hör dig sjunga liksom ledmotivet till nästa James Bond. Helt galet bra! Helt galet bra! Det här är vad vi pratade om, Nadja. När ditt hjärta och din känsla och din passion är på detta stället. Du går all in. Det här var det bästa du har gjort. Det var helt fantastiskt. Ja. Du kan ta ett glas bubbel med Paulinas.